Störst, starkast och kanske bäst i Apples iPod-familj är naturligtvis iPod Touch. Jag heter Kalle och du tittar på App TV. För cirka 3,9 så får du en 64 GB iPod Touch. För cirka 2,9 får du en med 32 GB där du kan lagra musik, appar, bilder, filmer, allt möjligt. Ska man vara riktigt ärlig så känns faktiskt iPod Touch som iPhone 5s smala kusin. Den kan göra i princip allting som iPhone 5 kan, förutom den lilla detaljen att man inte kan ringa. Men har du ett Skype Out-konto så är skillnaden hårfin. iPod Touch har som bekant fullt stöd för alla tredje applikationer man kan tänka sig, precis samma appar som du kör på iPhone. Designen är nästan identisk med iPhone 5, förutom att den är lite tunnare och att baksidan saknar de fönster som iPhone har för att släppa igenom 3G-signaler. Man får ju en liten bonus när man köper en iPod Touch. Det är nämligen The Loop. Det lilla snaran som gör att man kan gå fram till ett stup och fota fina scenerier utan att vara rädd att tappa sin iPod. Så vem är iPod Touch till egentligen? Ja, för den som vill spela så är det faktiskt en riktigt kompetent fickspelmaskin. Vi har testat spel som FIFA 13, Infinity Blade 2, Batman och andra krävande grafiktunga spel. Och iPod Touchen har absolut inga problem att leverera även när man spelar de här spelen. Ett nästintill uttjatat begrepp är ju att den bästa kameran du har är den du har med dig. Och även här tycker jag att iPod Touch levererar väldigt bra. Den har en 5 megapixel kamera på baksidan som dessutom filmar i full HD. Och om man vill sätta lite perspektiv på vad 5 megapixel är så kan man väl säga att med 5 megapixel så kan du förstora dina bilder till A3-format med hyfsad kvalitet, nämligen 150 ppi. En annan funktion som kanske inte är jätterolig för oss svenskar men som trots allt är värd att notera är att iPod Touch nu även har stöd för Siri som tyvärr inte pratar svenska. Någonting som väldigt många funderar på är hur är då batteritiden? Och jag skulle vilja säga att det är ju jättesvårt att svara på beroende på vad du använder det till. Lyssnar du bara på musik och använder den för att fota lite då så kommer den här räcka riktigt länge. Men spelar du massa krävande spel och twittrar ideligen, ja då blir det lite tuffare. Men den håller sig definitivt i nivå med iPhone. Så då har det då blivit dags att summera och fråga sig vem den här produkten egentligen är till för. Ja, man kan väl säga som så, har du en iPhone, ja då kommer du definitivt känna igen dig, men det kanske inte är jättelönt att köpa den eftersom det i princip är samma produkt med avsaknaden av telefonfunktion. Men är du en av dem som inte är beredd att slanta upp alla de pengar till både Apple och teleoperatörer som en iPhone kräver så kan det definitivt vara ett utmärkt alternativ. Det ger ju dig alla appar, det ger dig alla spel, det ger dig en väldigt bra kompakt kamera, det ger dig dessutom tillgång till både iMessage och FaceTime och installerar du Skype och installerar ett Skype Out-konto så har du nästan en iPhone fast för 3,95 istället för det kanske lite dyrare priset för en iPhone. Så iPod Touch är alltså en riktigt snygg, snabb, smidig, bra produkt som dessutom erbjuder en mängd av funktioner tack vare App Store. Däremot så ska man vara beredd på att det är ju trots allt en premiumprodukt för 2,9 respektive 3,9 beroende på vilken storlek man väljer. Mitt betyg landar trots allt på en 4 av 5 möjliga.